Om det är aktuellt med omexamination kan du välja att antingen göra det i en befintlig uppgift eller att göra en ny uppgift för omexaminationen. Och bägge delarna har sina för- och nackdelar. En fördel med att göra det i den befintliga uppgiften är att då får du alla arbetena på ett och samma ställe. Medan en fördel med att göra en ny uppgift är att då kan du skriva nya instruktioner till studenterna. Jag ska visa bägge sätten och även visa hur det ser ut i omdömena. Om jag väljer att göra omexaminationen i en befintlig uppgift så går jag in i uppgiften och klickar på redigera. Och sen rullar jag allra längst ner på sidan för att lägga till de nya villkoren för studenterna. Och det gör jag genom att klicka på knappen lägg till här nere. Och sen skriver jag in de studenter som ska göra omexaminationen. Det är Bertil och det är Ingvar. Och jag behöver oftast bara skriva några bokstäver. Och sen lägger jag till det nya datumet för de här som ska göra omexaminationen. Och det är 31 januari. Och det är en hård deadline så jag sätter det i bägge rutorna. Jag ska inte plocka bort det här där det står alla andra. För då förlorar de studenter som redan har gjort uppgifterna är godkända tillgång till uppgiften och kan inte längre se sitt resultat. Utan det är viktigt att man bara lägger till de som ska få göra omexamination i en egen ruta. Och så väljer jag spara. Och lite längre ner kan jag nu se att jag har lagt till ett undantagsdatum för två studenter som alltså kan komplettera i den här uppgiften. Om jag väljer att göra det som en helt ny uppgift så är det ändå bra att lägga till vilka studenter som ska göra uppgiften. För på så vis undviker jag att det poppar upp en omexamination hos de studenter som redan är godkända. Vilket kan ställa till med oro och många frågor till mig som lärare. Så även här väljer jag redigera. Och i det här fallet, när det alltså är en separat uppgift just för omexaminationen, då plockar jag bort att alla ska göra den. Och istället för alla så skriver jag in de som ska göra omexaminationen. Nämligen Bertil och Ingvar. Och jag sätter ett datum. Och om jag vill att det ska vara en hård deadline så sätter jag datumet här också. Och så sparar jag. Jag får en varning att nu får inte alla studenter tillgång till den här uppgiften. Men det gör ingenting för det är ju bara de här två studenterna som ska ha den. Om vi tittar i omdömen så kommer det här att se lite olika ut. Den här som jag gjorde sist, alltså den som jag gjorde som omexamination som bara två studenter skulle ha tillgång till. Här ser du att nästan alla studenter är liksom utgråade. På Bertil och Ingvar är det en liten svagt streck som visar att de har inte lämnat in ännu men de har möjlighet att lämna in. Om vi nu tittar på den där jag utgick från en befintlig uppgift så ser vi att Bertil står fortfarande kvar med ett U för han har inte lämnat in sin komplettering. Men Ingvar, han var väldigt snabb och var inne och lämnade in den direkt och därför ser jag att Ingvar har lämnat in ett nytt arbete. Så jag ser inte U:et på honom längre utan ett nyinlämnat arbete. Om Ingvar själv går in och tittar däremot så kommer det fortfarande att stå ett U på honom fram tills dess att jag har gått in och bedömt hans uppgift.